Nu tänkte jag berätta lite grann om hur man underhåller sina textilkängor. När det är textilmaterial så är ju det oftast mindre underhåll på såna här kängor än det är på läderkängor. Men det är också bra att återimpregnera dem, och så är det väldigt viktigt att man håller dem rena. Och när man gör rent på såna här så är det också viktigt att man får gjort rent ordentligt i plösen, så det inte fastnar någon sand eller grus i plösen. Det kan skada kängan, så att se till att borsta den ordentligt och framförallt borsta ur plösen riktigt, dra ur snörena, det kanske är det bästa. När man är färdig med det så finns det en impregnering, en waterproof care i vårat härskilda sortiment. Och då är det bara till att spraya den med det, och då får man en riktigt bra återimpregnering. Sen så går man på med en sudd, en trasa som och jämnar ut impregneringen. Så har man en känga som där vattnet stöts ifrån yttermaterialet, och man får en bättre hållbarhet och en längre hållbarhet på produkten. Härskilda Waterproof Fabric Care kan rekommenderas när ni ska sköta era textilkängor.